Hei. Hei. Hvordan går det med ryggen? Ah, det er stelt. Aha. Min far, han havde det samme med ryggen. Men han kom aldrig op af sengen. Men man vender sig, ved du. Ja. Maria, da, er det ikke det? Bare bra. Ja, det synes jeg. Ja. Ja, da er det matjord. Ja. Men det er fint. Sånne her små krek, vet du, de behøver litt sånt. Aha. Ja, jeg var enda på vei, så jeg skal knalle i veggen, sier jeg. Hvad er det? Hvad er det? Det er taktækken. Hvor har du fået det fra? Nej, men vi pratede om det tidligere i dag. Jeg synes ikke, at jeg bad dig om at hente noget. Det ved jeg ikke. Men vi pratede om det. Jeg ved altså ikke, hvor du har fået dem fra. Nej, men jeg sa ju det. Det är kompisen. Han säljer ju sånt här. Vadå, beskyller du mig för att vara... Tror du att jag har... Tror du att jag har stulit dem? Nej, det är inte det jag säger. Men vad är det du säger då? Jag säger bara, jag vet inte var du har fått dem från. Nej, men då ja, frågar men är det... Vad är det jag säger till dig? Jag frågar då, är det, säger du att jag har stulit dem? Har jag sagt det? Nej, men vad är det du säger? Har jag brukt i år? Vad är det du säger? Har jag brukt att du har stjålat dem? Vad är det du säger då? Jag säger bara, jag vet inte var du har fått dem från, okej? Okay? Nej, och då undrar jag, tror du att jag har stulit dem? Nej, det är ju inte det jag säger. Men vad är det du säger jag då? Jag säger inte mer. Jag säger bara att du har tagit min sko på. Och det är min jacka också, ikke? Skorna stod i hallen. Ja, och jag trodde att du säljer kläder. Sælger du ikke tøj? Men jeg var i vort. Ja, jeg ved det godt. De stod i hallen, skoene. Ah. Jeg fikser lidt taktegel. Det läcker inne i köket. Ska du inte dra snart? Vad sa du? Ska du inte dra eller? Jag ska inte störa mer.
Eddie! Eddie! Hallå? Bara en liten skråma. Kom in i huset. Nu ska vi se. Hjälp till. Hjälp upp. Ett, två och tre. Jag skurit ut mig lite. Skulle såga upp granen. Hon är för bra för dig. Nu får du hjälpa mig, Eddie. Hur länge stannar han? Tror jag. Han kan inte känna stället nu. Han gjorde det med flit. Det med benen? Han visste vad han gjorde. Jag stod och tittade på honom.
Jag visste att han skulle skära sig. Ser du att han skar sig i benet med vilje? Jag säger att det såg ut som om han gjorde det. Ja, men det är ju heller inte detsamma som han gjorde det, väl? Nej. Han tar afsted, når han er klar.